Det är dagen efter i USA då de våldsamma scenerna från kongressbyggnaden i Washington chockade världen. Hundratals, kanske tusentals demonstranter tog sig in, vandaliserade, slog sönder. Ledamöter och tjänstemän gömde sig, vissa kunde evakueras. Fyra människor dödades i samband med upploppen och många poliser finns bland de skadade idag. God kväll, ni är mycket välkomna till den här sändningen från SVT Nyheter där vi ställer oss frågan vad var det som hände, vad kommer att hända nu? Sent i natt kunde ledamöterna i kongressen återsamlas för att fullfölja det de tvingades avbryta när demonstranterna tog sig in där igår kväll svensk tid. Alltså att utse helt enkelt formellt Joe Biden till landets nästa president. Och det har de gjort under de nattimmarna och dagen, så det är det avklarat. Dag Blank är strax på väg hit, professorn, för att analysera det som hände. Och på plats i Washington har vi vårt team Fouad Josefi och Marco Nilsson. Och ja, du har varit med det senaste dygnet, Fouad. Hur beskriver vad som pågår och händer runt omkring er idag i Kapitolium? God kväll, Ann-Britt. Det är betydligt lugnare idag. Skönt, känner jag. Ni ser Kapitolium bakom mig. Det som skiljer från igår är de här höga barrikaderna på andra sidan vägen här bakom mig. De fanns inte där igår, men de är där nu. Ingen ska kunna ta sig in på Kapitolium ostört, eller så ostört som det såg ut att människor kunde ta sig in där igår. Så det har hänt. Jag var precis inne på Kapitolium. Jag har skickat er lite bilder som ni kanske har möjlighet att lägga upp i sändningen senare här. Där inifrån, där vi inte får filma. Men det märks att det är något som har skett där inne fortfarande. Det är glassplitter på golvet. Man har satt upp plankor för fönstren eller barrikaderat fönster på några håll. Det är sönderslagna möbler och mycket annat. Så att det märks verkligen, och det märks också på personalen som går omkring där inne och jobbar även idag. Och även på poliserna som hjälpte mig i säkerhetskontrollen. En kvinna berättade ganska uppgivet att hon jobbade väldigt många timmar igår, och så var det bara att gå upp igen i morse för att vakta en av ingångarna. Och hon var mycket, mycket trött och ganska sorgsen. Ja, sorgsen säger du. Vad är det för reaktioner du möter hos människorna som du har träffat där under dagen? Jag tror att för de som bor i Washington DC, som ju för övrigt är en stad kraftigt överrepresenterad av demokratiska väljare eller demokratväljare, så härifrån så är det många som är förbannade över det som skedde. Dels förbannade över människor som har rest hit, Trump-supportrar som har rest hit och som sen gör det här angreppet på demokratin som de beskriver det. Men de är också besvikna på polisen som visste att det skulle komma tiotusentals människor hit, som visste att det fanns hashtags i sociala medier som man hade kunnat tolka som att man ville göra någonting vid parlamentet eller Kapitolium här bakom. Så människor är upprörda över det. Men så pratar jag också med Trump-supportrar som även idag finns här utanför Kapitolium, som en del av dem är väldigt glada över att det som skedde igår skedde. Inte nödvändigtvis, eller naturligtvis inte de dödsfall som inträffade, men över att ha fått göra sin röst hörd, säger de. Det var väldigt viktigt, och nu gjorde de det på ett sätt, säger de, som gjorde att varken USA eller världen kunde ignorera dem mer. Men Ann-Britt, frågan är, vad ledde det egentligen till? För att nu är Joe Biden bekräftad som USAs president, och han kommer sväras in på andra sidan Kapitolium här om några dagar. Mm. Vi hörde just att scenen för det redan har börjat byggas upp där på andra sidan. Men just de här kritiken mot polisen har ju vuxit under dagen, som du var inne på här. 52 personer har gripits. Jag såg en kommentar från en talesperson för kongresspolisen att allt gick fel. Och FBI har gått ut och bett om hjälp att identifiera människor på de här bilderna inifrån kongressen. Alltså människor som stormade in med påkar och slog sönder och så vidare. Hur ovanligt är det här att det är sån otrolig kritik mot polisen och att det ändå gick så mycket fel, allt gick fel, som till och med den här talesmannen sa?
Jag tänker att det är ganska naturligt. Jag tror att många blev chockade både i USA och i världen över att det gick att ta sig in så oerhört lätt i vad som borde vara en av de säkraste byggnaderna i USA. Vi är 20 år efter 9/11 nu och det går att bara promenera i princip in här på Kapitolium om man är ett antal människor. Det skapade en chock som leder till den här mycket allvarliga diskussionen om polisens roll och hur de gjorde. Det har också varit en diskussion, Ann-Britt, om hur polisen agerade i samband med demonstrationerna som var i somras. Då var det en annan grupp av människor som demonstrerade. Då var polisnärvaron mycket högre, trots att det inte fanns några tecken på att Kapitolium till exempel skulle stormas eller liknande. Så att det här är en diskussion som verkligen hålls nu och jag skulle inte bli förvånad om huvuden kommer att rulla här inom de olika polismyndigheterna här i Washington framöver. För det här är ett stort misstag, säger de ju själva. Washingtons borgmästare ska hålla en presskonferens. Vi får väl höra vad hon säger så småningom också. En annan sån här fråga som har blommat upp under dagen och som vi också såg när du och Marco var i farten där, att det var ju mycket reportrar ute. Det var lite obehaglig stämning, tyckte vi som satt så här på avstånd och såg en hetsk stämning. Jag tror vi har bilder från natten som jag vet våra kollegor på Kulturen sände tidigare idag som jag tror att vi ska sända nu så att du kan kommentera också hur du själv, hur ni upplevde stämningen. Vi ska se om vi får de bilderna här från kontrollrummet så ska vi köra ut dem under strax. Bilder på folk som slår med påkar och demonstranter alltså som slår mot påkar. Vi hör också att de ropar, tror jag, fake media och så vidare. Har det här diskuterats, kommenterats idag? Ja, men det är klart. Jag vet inte exakt vilka bilder ni just visade, men vi har ju sett hur demonstranter samlade ihop olika mediebolags utrustning och la dem i en hög och slog sönder dem, som du säger, med påkar och så vidare. Och jag tittar lite här på fotograf Marco. De flesta vi har mött har varit väldigt trevliga, det måste jag säga. Kanske är det för att vi är från Sverige, ett land som Trump-supportrar i år har sett upp till på många sätt, eftersom många Trump-supportrar har velat att USA inte skulle stänga ner under pandemin. Då har Sverige lysts upp för dem som ett positivt exempel. Men jag vet många andra som har varit utsatta och även mot oss så har ju människor skrikit naturligtvis orden fake news och så vidare. Och det är såklart även det ett sorts angrepp på demokratin, att inte pressen får vara i fred, får göra sitt jobb, särskilt under en sån oerhört historisk dag som det var igår. Fad, en annan fråga som har blossat upp under dagen, det är ju detta med sociala medier. Kritiken är hård mot president Trump att han har uppviglat, och som du var inne på också igår, det här talet han höll tidigt på kvällen när han i princip manade folk att ta sig in i kongressen. Twitter, Facebook stängde ner hans konto. Man stänger ner Facebook i 2 veckor på obestämd tid eller i 2 veckor. Hur kan du berätta för oss om det här läget när det gäller sociala medier? Du sammanfattade det bra själv, Ann-Britt. Så är det. Redan igår meddelade både Facebook och Twitter att de stänger presidentens konton under 24 timmar eller under kort tid. För en stund sen så berättade Facebook, som ju också då driver Instagram och YouTube, att de spärrar Donald Trump från att använda deras tjänster fram tills han inte längre är president. Och kanske, som du säger, mycket längre än så. Och blir det så kommer det naturligtvis kraftigt att begränsa presidentens möjligheter att fortsätta driva opinion, särskilt efter att han har lämnat presidentposten. Och det är en väldigt viktig nyhet, tror jag, eftersom det är många som undrar om president Trump kanske kommer att fortsätta driva opinion, kanske ställa upp i nästa presidentval.
Nu blir han av med en mycket viktig plattform för honom som minskar hans möjligheter att göra sin röst hörd. Och det här är någonting som hans supportrar naturligtvis är besvikna över. Kallar det också för censurering. Men som många av Trumps kritiker är väldigt glada över att sociala mediejättarna har beslutat om. Och det är många som faktiskt kritiserar sociala mediejättarna för att det inte har varit tillräckligt hårda och att det är för lite för sent. En fråga som har blommat upp eller blossat upp under de här gångna timmarna är ju detta att det finns faktiskt de som tycker att presidenten borde avsättas. Det är bara 2 veckor kvar, men att han borde avsättas och i och med att man skulle det här 25:e tillägget i konstitutionen skulle sättas i bruk så att säga. För en liten stund sedan så sa demokraternas ledare i senaten Chuck Schumer att han faktiskt att man borde aktivera 25:e tillägget. Den här presidenten skulle bör inte hålla vara president en dag överhuvudtaget, säger Schumer i det här uttalandet som kom alldeles för en stund sedan. Hur kan vi kanske dessutom, innan du ska kommentera detta Fouad, så ska vi lyssna på vad de 2 ledande politikerna i senaten sa när man återsamlades i natt, och det var allvarliga miner, allvarliga kommentarer från båda 2. Vi lyssnar lite kort på det. Chamber by thugs, mobs, or threats. The final, terrible, indelible legacy of the 45th president of the United States, undoubtedly our worst. Först hörde vi alltså republikanernas Mitch McConnell som var väldigt allvarlig i sin kritik mot presidenten här, och sedan då Chuck Schumer som också hade hård kritik att komma med när ledamöterna kunde återsamlas. Hur har diskussionerna gått kring den här kritiken mot Trump under dagen, Fouad? Den var mycket kraftig redan igår när man återsamlades. Jag satt och lyssnade ganska långt in på natten på de här diskussionerna som var. Och i princip alla demokratpolitiker berättade att... Nu försöker jag höra vad det är som skriks här bakom mig. Men jag lyckades inte upp... Det var inte så trevliga ord kanske. Men en man som cyklade förbi och bad Trump-demonstranterna här att lämna Washington... Det är upprörda känslor, och så var det även bland politikerna i natt som ju sågade Donald Trumps agerande jämst med fotknölarna verkligen. Och det var inte bara demokrater, utan det var många tydliga uttalanden från en hel del republikaner också. Vi hörde en del republikaner dra tillbaka sina hot om att protestera under den här uppräkningen av elektorsröster också, så det fick den effekten. Och idag, som du sa, Ann-Britt, så har vi hört Chuck Schumer alldeles nyss kräva att man alltså ska avsätta Donald Trump, antingen genom det här 25:e tillägget i konstitutionen som ju går ut på att man kan avsätta en president om han bedöms vara oförmögen att fullgöra sitt uppdrag, eller genom en ny riksrättsprocess. Jag vet inte hur man ska hinna göra detta innan Donald Trump ändå lämnar makten. Men vi får se här nu, för utvecklingen går ganska snabbt här under dagen, tror jag. Fouad, vi ska släppa dig, och Marco, ni ska vara med i fler sändningar under kvällen. Tack så länge, säger jag härifrån studion, den här sändningen. Till Fouad Youssefi och Marco Nilsson, alltså vårt team på plats. Och då har vi fått in en ny gäst i studion. Hej igen, Dag Blank. Välkommen tillbaka. Tack så mycket. Tack ska du ha. Vi ska prata mer om det som vi var inne på nu, både det som kommer att hända nu, och du ska få ge din analys. Vi ska titta, för nytillkomna tittare, så ska vi backa tillbaka och få en sammanfattning av det som har hänt under dagen efter det kaos och våld som drabbade Washington igår kväll. Det var scener som skakade om hela USA, men även demokratier runt om i världen. Här försöker polis rädda livet på en skottskadad kvinna som var del av den mobb som eldats på av president Trumps tal och som stormade kongressen i ett försök att stoppa godkännandet av Joe Biden. Are there any objections to counting the certificate of the kraftigt försenad efter ett tumultartat dygn bekräftade vicepresidenten, tillika Trumps högra hand, att Joe Biden blir landets 46:e
president. Whole number of electors appointed to vote for president of the United States is 538. Within that whole number, a majority is 270. The votes for president of the United States are as follows. Joseph R. Biden Jr. of the state of Delaware has received 306 votes. Donald J. Trump of the state of Florida has received 232 votes. We will never give up. We will never concede. It doesn't happen. You don't concede when there's theft involved. Ja, så här lät Trump igår. Men upploppet som följde ledde till 4 människors död och många skadade. Och i ett Twitter-meddelande idag lovar Trump att det blir ett ordnat överlämnande av presidentmakten den 20 januari. Men också att det här är, citat, bara är början på vår kamp att göra USA stort igen. Ja, göra USA stort igen. Välkommen alltså tillbaka, Dag Blank. Det har gått ett dygn sedan du satt här och analyserade det som vi såg utspelas framför våra och andras ögon. Hur tänker du idag? Ja, man är ju fortfarande omskakad när det här har liksom sjunkit in vad som har hänt och de försök som gjordes att stoppa den demokratiska processen som pågick i kongressen att bekräfta den nya presidenten, vilket man sen efter ett avbrott gjorde. Och det fanns en stor poäng där, tror jag, att man ville se till att den här processen återupptogs så fort som möjligt, även om det betydde att den pågick långt in på natten. Mm. Ja, de hann städa undan de värsta vandalernas lämningar och allting, och så satte man igång då. Här hör vi då Donald Trump ändå, både han säger att överlämnandet ska gå lugnt till, men samtidigt säger han ju fortfarande i andra uttalandet att det var inte en rättvis seger och så vidare. Nej, han står kvar vid den inställningen, och den har han ju haft allt sedan valdagen, och faktiskt innan valet så sa han ju redan att det skulle bli ett riggat val. Han har systematiskt drivit den linjen att det här är ett felaktigt val och ett stulet val, säger han, och hans anhängare har plockat upp på det. Och han har på olika sätt försökt stoppa valprocessen genom rättsliga processer, han har försökt utöva påtryckningar på delstaterna, och nu är det sista, här var det sista möjligheten, även om det inte var en möjlighet egentligen, men han sa det, att nu ska vi se till att vår vicepresident ska försöka stoppa det här, eftersom vicepresident Pence var ordförande för de här förhandlingarna, vilket han inte gjorde. Han meddelade innan de här förhandlingarna inleddes igår att jag kan inte göra det, det är inte min roll. Och då blev Trump för första gången arg på honom också. Alla hans medarbetare som har gått emot honom på något sätt, så att säga, mönstras ju ut. Och då gjorde han även det mot vicepresidenten Pence. Så samtidigt som du pratar här så är det bilder inifrån kongressen. Vi ser vandaliseringen, vi ser människor som springer med sydstatsflaggor och så vidare. Sönderslaget, det här är en person som satte sig i Nancy Pelosi's talman, alltså demokratiska talmannens bord och så vidare. Några timmar senare nu, vad kan man säga om följderna? Vad kommer det här att betyda dels för det amerikanska samhället men sen också för partipolitiken? Om vi tittar på det amerikanska samhället, vad kan du säga? Ja, det är någonting som man kommer minnas. Det finns ju vissa stora händelser som så att säga lever kvar. 11 september till exempel, mordet på John F. Kennedy. Det finns ett antal sådana här viktiga händelser som också kanske då som man i efterhand kan se kanske betyder någonting. Det kanske händer någonting, kanske blir en vändpunkt. Det vet vi inte om det här blir det ännu, men det har möjligheterna att kanske hända någonting eftersom det är så allvarligt. Så på det sättet kommer det här leva kvar. Det kommer framförallt att färga minnet av Donald Trumps presidentperiod. Amerikanska presidenter är ju alla mycket intresserade av sitt eftermäle. Och hur var president Trump och hur var Johnson, hur var Kennedy? Vi minns dem på olika sätt och de diskuteras ju hela tiden och omvärderas och uppvärderas och nedvärderas. Men det här kommer att prägla mycket av diskussionen om Donald Trumps eftermäle. Det sätt på vilket hans presidentperiod slutade och det sätt på vilket han hanterade den här stora krisen. Ja, det är många som har hävdat idag, som jag hörde nu Schumer senast inne på att det var så illa hanterat alltihop att han borde avsättas direkt enligt det här 25:e tillägget till exempel i konstitutionen. Har han liksom totalt raserat bilden av sig själv genom uppviglandet som man då anklagas för, eller vad kan du säga? Ja, för en del av det amerikanska folket, många av hans anhängare
står ju fortfarande på hans sida. Det är det som är så speciellt med Donald Trump, att han har ju under sina år i Vita huset skapat en enorm lojalitet bland sina trogna väljare, bland republikanska väljare. Han har haft enormt höga uppskattningssiffror, och det har många, inte alla, men många har ju stått på hans sida i vått och torrt. Inklusive många ledamöter i kongressen, många republikanska ledamöter i kongressen. Några av dem har nu vänt sig mot honom, men det har ju varit ett signum för honom. Och de personerna, det hörde vi igår i intervjuerna från era rapporter i Washington, när man frågade om varför är ni här, ja, de var fullständigt övertygade om att valet var stulet. De hade rätten på sin sida, och då menar de, då måste jag försvara mitt land. Mitt land håller på att förstöras. De har stulit valet. Det är fusk, det är valfusk, det är konspirationer. Vi måste nu, och då har vi rätt att göra uppror som vi gjorde 1776. Och de människorna är helt övertygade om att de har rätt. Så man kan säga att det finns faktiskt två olika verklighetsbeskrivningar här som är radikalt skiljer sig radikalt från varandra. Folk kan inte enas om vad som har hänt. Vad var det som hände på valdagen? Vem vann? Ja, det finns ingen enighet av det. Men en del har ju varit inne i det, vi har lyssnat på olika kommentatorer och så vidare, att den här våldsamheterna som vi såg och ser följden av, sönderslagna människor som var inne och förstörde in i kongressen och så vidare, att det får en del av hans supportrar i alla fall att backa. Vi hörde Lindsey Graham till exempel, senaten, sa ju någonting sånt i senaten idag. Vad kan du säga om det amerikanska folket, den här splittringen, kommer den i alla fall bestå? Är det så? Den kommer bestå, det kommer den göra. Det finns ju liksom olika kategorier av Trump-supportrar. Dels finns det de som i vått och torrt står på hans sida. Men sen finns ju då alla, och sen finns det en annan grupp som har röstat på honom, men som inte nödvändigtvis i alla lägen stödjer honom. Och det är den gruppen, om man jämför med 2016 när han valdes och jämför med valet i år, det är den gruppen, det är där han har förlorat människor, så att säga. Så att det finns, och Lindsey Graham som har då blivit en av hans starkaste supporters. Det var han inte alls från början, men under åren i Vita huset har Graham stått på hans sida. Han är ett exempel på en sån politiker som nu har börjat ta ett steg tillbaka. Det fanns länge en diskussion om var går gränsen, så att säga, för Trump. Alla hans handlingar och uttalanden, de sprängde alla gränser. Han gick emot alla konventioner. Man undrade, när kommer man säga nog? Så att säga, var finns gränsen för republikanerna? Länge såg det ut som att det inte fanns någon gräns. Att han kunde nästan göra vad som helst. Men nu ser vi åtminstone för några av hans tidigare supporters, Graham till exempel, Mitch McConnell, majoritetsledaren i senaten, här går en gräns, så att säga. Och det är då, 10-12 dagar innan han lämnar Vita huset, så att säga. Så har man nått den där gränsen. Mm. Så för den gruppen, där öppnar sig en intressant diskussion om vad som kommer att hända sen, så att säga, när han inte längre är president. Kommer han fortfarande ha kvar den här starka ställningen inom partiet? Kommer den här kritiska gruppen att växa? Kommer han försvinna? Det vet vi inte, och det ska bli väldigt intressant att följa. Det råder mycket diskussioner om det. Många har åsikter om det, och många har teorier om hur man ska se på post-Trump-eran, alltså när han inte längre är president. Kan du ge några hint om hur du ser på vad som... Ja, alltså, man menar då att kommer han kunna ha kvar den här starka ställningen? En resonemang går ju på att den är så knuten till att han är president och att han har den här starka makten, den världens mäktigaste person, och att om han inte längre är det, då förlorar han den plattformen helt enkelt. Också knutet till att han blir också något som är det värsta han kan tänka sig, nämligen att vara en förlorare. Han har förlorat det här valet, därför han vägrar erkänna det. Men han har förlorat valet, han är en loser, och det är det värsta. Och det skulle också påverka hans ställning. Och är man en förlorare, då tappar man det. Sen finns det de som menar, och det ligger det väldigt mycket i, att som det engelska uttrycket lyder, there is no second act in American politics anymore. Alltså, man har sin chans, och
lämnar man, förlorar man, så kan man inte komma igen. Va? Det gick tidigare. Det finns exempel på, finns ett exempel historiskt på en president som faktiskt återkom. Grover Cleveland blev vald 2 gånger med en period emellan. Som Trump skulle kunna bli. Han kan ställa upp 2024 om han vill. Han har antytt det. Ja, innan detta hände. Ja, absolut. Va? Men och går man tillbaka lite några årtionden tillbaka, så finns det exempel på politiker som ställer upp flera gånger. Hubert Humphrey var en sån, han ställde upp. Och Adlai Stevenson på 1950-talet dominerades 2 gånger som presidentkandidat. Vann inte någon av gångerna. Men det där, den här second act, andra akten så att säga, det är många som menar att den finns inte kvar längre. Mediesamhället och det politiska klimatet har ändrats så radikalt. Så att man har sin chans och sen är det över. Och det skulle då tala emot att Trump kommer tillbaka. Det som talar för är att han alltid har brutit alla förväntningar. Alla förväntningar, alla förutsägelser som alla förstår sig på har haft om hur det här går inte har gått alldeles utmärkt. Så att man ska osvurit det bäst när det gäller, alltid när det gäller Donald Trump. Mm. Partiet, det är ändå republikaner idag som har uttalat sig kritiskt. Jag hörde en nyvald ung kvinna från South Carolina som är oerhört kritisk till exempel mot president Trump, och så här får det inte vara, nu måste vi nya saker. Vad ser du för utvecklingslinjer med partiet ändå, bortom Trump så att säga? Ja, det finns ju då, om det blir så, om det liksom uppfattningen blir att Trump, till exempel det faktum att man förlorade senaten här, de här 2 valen i Georgia, om man uppfattningen etableras, det är Trumps fel så att säga, Trump lyckades inte vinna, då sänks han så att säga, då är hans lyster förminskas, hans position blir sämre, och då öppnas ju möjligheterna för kanske att det traditionella republikanska partiet så att säga, som han nästan drev bort. Man brukar säga det att Donald Trump gjorde om det republikanska partiet till ett parti i hans egen, efter hans eget skön. Alla de gamla traditionella republikanska inställningarna har ju övergivits. Det var ett parti för frihandel, det var inte Donald Trump för. Det var ett parti som sa att USA skulle ha en dominerande roll i världen, intervenera, imperialism om man så vill. Det var inte Donald Trump för. Det finns många, på många sådana här platser har han helt lagt om kursen. Är det nu så att de gamla republikanerna som liksom drevs ut eller drevs tillbaka kommer tillbaka så att säga och återtar det spelfältet? Det får vi se. Det är en möjlighet så att säga. Och frågan är också, vem kommer bli den nya banerföraren om Trump, om det visar sig att det inte är Trump som är den nya banerföraren? Det är det vi ser. Den här omröstningen igår med de som röstade för att man skulle underkänna de här rösterna, det vill säga rösta på Trumps linje, att det var ett riggat val. Där fanns ju 2 senatorer, Josh Hawley och Ted Cruz, som då förmodligen spelade, de vill stödja då Trump-anhängarna och ge sitt stöd till presidenten. Och de har anspråk på och förhoppningar på att om Trump dras tillbaka så skulle de kunna ta över Trumps, fylla hans roll. Och då, inför nästa president. Inför nästa president. Va? Då ställer man sig å andra sidan frågan i de här diskussionerna. Är det möjligt att ha kvar de här väljarna utan Trump? Kan trumpismen, är den knuten så mycket till honom som person? Va? Han är ju en exceptionellt skicklig kampanjare när det gäller de här anhängarna, de här rallies som han har, de här stora massmötena som han har, som kan pågå i timmar, och han nästan spontant talar med dem och ropar fram och tillbaka. Det är oerhört skickligt. Och, ja, det har han varit duktig på. Ja, och där får han ju enormt mycket stöd, va? Det andra partiet då, Demokraterna, nu är det alltså 2 veckor. Du tror inte att de här kraven att han ska avsättas före 20 januari? Det ska man inte, man ska inte utesluta det. Alltså, det som kan vara aktuellt är det 25:e författningstillägget som du säger, en impeachment-process, riksrättsprocess, är så långdragen så det hinner man inte. Nej. Men alltså, det 25:e författningstillägget, det säger ju då att om man bedömer att presidenten är oförmögen att fullgöra sina plikter, sitt jobb, antingen genom att han är svårt sjuk, det är det man mest tänker på där, tror jag, att om någon, man får ett slaganfall eller ligger i en koma eller någonting så här, vad gör vi då så att säga, men fortfarande lever, eller om man bedömer att han inte klarar av jobbet av några andra skäl. Då finns en mekanism som säger att regeringen, hans ministrar, kan sammanträda och mötas tillsammans med vicepresidenten och göra en sån bedömning. Och om en majoritet röstar för att man ska föra bort honom temporärt från presidentmakten så kan man göra det.
Och det har ju väckts en del faktiskt på republikanska sidan röster för det. Har ja, det har gjort det. Det är något som aldrig har prövats. Det har aldrig, den där möjligheten har aldrig använt. Presidenten kan själv säga att jag vill frånträda makten under någon kortare period. Det har skett några gånger när man har genomgått operationer och man är nersövd, så att säga. Ja. Då har presidenten själv skrivit ett brev att nu avgår jag temporärt och lämnar över makten till vicepresidenten. Och sen när han har vaknat upp igen och allt har gått bra så återtar han makten. Men det här att någon annan bestämmer att han ska avföras, det har aldrig hänt. Och det skulle vara väldigt allvarligt naturligtvis. Och det skulle sätta ett prejudikat då. Mm. Man skulle liksom sätta vad är ribban för att man ska kunna göra det. Detta om republikanerna, alltså 2 veckor kvar då till när Joe Biden ska installeras. Ja. Vi såg ju redan igår att Joe Biden försökte ha den här försonande tonen. Mm. Han fördömde det som hände, men det här är inte Amerikas sak. Mm. Amerika är bättre än så. Vad får vi se från demokraterna nu då, dagarna som kommer tills han installeras, skulle du säga? Ja, jag tror att vi kommer se en fortsättning av det, så att säga. För från Bidens ett av hans stora syften är att försöka ena landet. Han har ju talat mycket om det, att det är så splittrat. Va? Och nu måste vi på något sätt försöka sammanföra det här landet och överbrygga de här stora klyftorna. Det var ju ett uppdrag som hans gamle chef Barack Obama hade när han valdes redan 2008. Att det var inte ett blått Amerika och inte ett rött Amerika, utan vi är ett Amerika, sa han väldigt tydligt. Och yes, we can. Va? Det var väldigt svårt. Många sa no, you couldn't. Så att säga. Så att det är den här splittringen är inte någonting nytt. Va? Det har pågått en process som har pågått i flera årtionden. Men det är någonting som Biden har talat mycket om och som han på något sätt måste försöka göra någonting åt. Att visa en väg framåt. Han kan ju inte heller bara ignorera den här stora andelen av amerikanska folket som anser att det här valet är kapat. Va? Man måste på något sätt försöka kommunicera med dem och försöka hitta en väg framåt. Det är ingen lätt uppgift. Men det blir en av hans viktigaste uppgifter. Andra uppgifter, jag vet att du var inne på några av dem, men från sätt att ena nu efter det som har hänt och det som du säger här, vad får vi mer se? Ja, sen är det pandemin. Va? Den är ju USA befinner sig i ett väldigt svårt läge. Det är väldigt stor smittspridning och enormt höga dödstal. Dessutom så vaccinet, som är en framgång för president Trump, den här enorma satsningen som gjordes för att få fram ett vaccin och som lyckades. Det var ju ingen som trodde att man skulle kunna gå så fort. Där visar vetenskapen verkligen sin bästa sida. Och med mycket stöd från den federala regeringen. Det finns ju nu på plats och är godkänt. Men det har tagit väldigt lång tid att få ut det. Det har kommit fram, men det finns ännu inte i folks armar. Så att säga. Mm. Och det finns nu en stor kritik mot det. Och det har att göra med att distributionen har varit väldigt långsam. Och det är egentligen delstaterna som ansvarar för det där. Men där har man inte, känner man att man inte har fått någon riktlinje från den federala regeringen. Jag tror att trots att delstaterna spelar en väldigt viktig roll i det här, så kommer ändå den federala regeringen på ett mycket, mycket tydligare sätt under president Biden att lägga fram en plan och försöka styra pandemibehandlingen och inte minst vaccinationerna. Lite kort, Dag Blank. Fouad var inne på just det med polisens misslyckande och kritiken mot den också. Vad kommer att hända på det området, skulle du säga? Ja, det finns ju en speciell polisstyrka, en federal polisstyrka för Kapitolium. Och den kommer göras om antagligen. Mm. Det kommer bli massor av utredningar. Vad hände? Hur kunde det gå så här illa? Många frågor som kommer att fånga oss alla och som kommer att fortsätta diskuteras väldigt länge efter det som har hänt. Alltså, stort tack, Dag Blank. Var med oss dagen efter händelserna alltså i Washington igår när människor stormade Kapitolium. 4 döda, flera skadade bland dem poliser. Och nu är efterspelet igång, både det politiska och på andra områden. Följ oss på svt.se och i andra sändningar här från Sveriges Television. Vi fortsätter förstås att bevaka det intressanta som sker i Washington och annorstädes. Tack för att ni tittar.